Okej, Håkan Eriksson. EM-kval, Estland, Spanien. Hur viktiga är de här matcherna? Ja, det är viktigt om vi ska vara med och slåss om det här. Om nästa år när det drar ihop sig så är ju hemmamatcher så bör man vinna såklart. Och det är klart att vi siktar på det, men det är aldrig lätt. Estland hade 0-0 mot Spanien i 82 minuten i förra matchen här. Så att de är ett välorganiserat lag som fightas och gör det bra på det här sättet. Hur många poäng behöver ni i de här matcherna? Ja, jag skulle vara nöjd om vi kom hem med 4 såklart. Jag är jättenöjd med 6, men 4 skulle nog behövas. Pressen då efter EM-guldet, har det avtagit någonting? Ja, press, det har ju bara varit positivt. Så att vi har ju bara positiva minnen och det finns ju ingenting som gör att vi ska se något negativt av att vi har vunnit EM-guld. Framförallt så tycker jag det är skillnad med ett lag som är ett helt nytt lag. Om det vore samma lag så kan man ju känna att man ska försvara det. Men det här är ett helt nytt gäng grabbar. Även om det finns en 4-5 med sen somras så ska de inte ha det oket på sina axlar. Och det har varit noga att tala om för dem och kommunicera utåt också. Nu är det nya förutsättningar. Om du ska jämföra den förra truppen då med den här. Vad är skillnaderna spelmässigt? Vi har väldigt mycket tekniska, framförallt centrala mittfältare. Saknar kanske tillräckligt många alternativ på forwardsidan. Kanske lite tunt mittbacksmässigt. Och den här defensiva ankaret som vi hade kanske både Hiljemark och Lewicki letar vi fortfarande efter. Så vi har anpassat vårt spel en del efter det, men som sagt, det kan gå undan offensivt och vi har möjlighet att skapa possession mot lagarna, vilket vi visar i de två tidigare matcherna vi spelade i september. De spelarna som är kvar från EM-guldet, vad kan de tillföra? Vad är deras roll i laget? Dels får de ju bli min och ledartrojkans budbärare, hur vi vill jobba och vad vi värderar för kvalitet både på och utanför plan då givetvis. Och sen så tror jag att de kommer in till det här kvalet med en jäkla hunger och känner sig som troligtvis ordinarie spelare och ett enormt självförtroende och sett att det har gått och slagit ut 4 stora europeiska länder. Och det behöver vi om vi ska vara med och fightas mot Spanien i den här gruppen bland annat och Kroatien som ett annat exempel. Hur jobbar man på de här samlingarna så här tidigt i truppuppbyggnaden då om man jämför med och jobbar med ett färdigt lag som är våras kanske? Vi har ändå investerat i det nya laget. Vi har spelat 4 träningsmatcher med dem med en annan ledartrojka under våren. Och det är väldigt väl investerat både tid och pengar. Så de känner varann killarna och de känner vår spelidé och de vet ungefär vad vi förväntar oss av dem även som människor då. Så att det kändes inte som vi startade från noll när vi samlades i september som väl. Utan det kommer ganska långt redan med den här gruppen. Sen handlar det om att få just de här att fungera tillsammans ute på plan. Och det tar alltid tid såklart. Men jag är hoppfull. Många av dem har ändå varit med på ett eller annat sätt tidigare och de pratar med varann också så de vet vad vi söker i både spelet och uppförande. Var det några spelare som var nära truppen men som inte kom med? Det är alltid. Det är alltid. Den 18, 19, 20 är den man funderar mest på nästan. Va? Men det är de här vi har valt och det känns som en väldigt spännande trupp. Gustav Nilsson, 18 år från Falkenberg, är med första gången. Mm. Hur är han som spelare? Vad ser du honom? Han är en intressant kombination av väldigt duktig huvudspelare, bra i boxen, men trots sin stora längd om jag säger så har han en bra teknik när han har kontroll på bollen. Och det går att använda honom både i spelet på marken men också då in i boxen. Så att det känns som en rollspelare som vi behöver och som vi saknar. Vi har haft Carlos Strandberg med tidigare, han är skadad den här gången och då fick Gustav chansen den här gången. Muamer Tankovic, jag är ju succéhållande nu. Vad tror du, är det här hans år eller? Ja, det hoppas jag. Det är dags för Mujo nu. Han har haft det lite tufft nu sen det som hände i England och sen första året i Holland. Men nu verkar han vara i balans både som spelare och människa igen och det visade han i våran samling i september också. Tack.